Get the fuck out of the way! Låt Fille springa först för att han kan trigga det fog wall. Don't panic, roll, don't panic, wait. Yeah, go for the crystal. I'm going for his fucking tail. Alltså, Fille är viren nu. Såja, easy! Jo, det... Eller okej, okay, whatever. Men det står det i alla fall. Ja, jag dog.